Vad vi lägger för budgetförslag idag är ett krispaket för ekonomi och för klimat. Som ju knappast har undgått någon så har vi den finansiella kris som vi har inne nu. Vi har alltså en svagare ekonomisk utveckling för hela planperioden framöver och efter planperioden också. Vad vi kan se i prognoserna framöver än vad vi någonsin har haft tidigare i regionens livstid. Och den ökade arbetslösheten som vi har nu, den slår ju väldigt hårt mot all offentlig sektors intäkter och därmed också mot regionens intäkter. Ett problem som vi då säger är regeringens otillräckliga ambitionsnivå. Vi är övertygade om att hade vi haft en annan regering så hade vi haft en annan satsning också på kommuner och landsting, regioner. Vi förlorar alltså mycket pengar redan jämfört med den förra regeringen. Det är många hundra miljoner per år som vi hade. Och då var vi ändå inte inne i någon sån här djup kris som vi är nu. Och då går jag till regionen idag. Redan i år, 2009, så har vi ju det som kallas för effektiviseringskravet med 1% som alla partier utom Miljöpartiet står bakom. Och det innebär ju i praktiken då ett besparingskrav på 350 miljoner om året. Och vi har blivit av med, man säger att man ska inte avskeda någon och det har man inte gjort heller. Men det innebär också att 1500 tjänster i regionen inte återbesätts i år. Och det betyder ju någonting, inte minst för alla de ungdomar som kommer ut ur skolan nu till sommaren och som ska söka tjänster. 1500 tjänster mindre att söka, det spelar naturligtvis roll. Om vi har en oförändrad skattesats så innebär det ytterligare krav på besparingar och risk för stora underskott. Och egentligen så har vi då tre vägval inför framtiden. Det är ju ganska enkelt egentligen. Antingen så skär man i verksamheten, det vill säga anpassar kostymen efter vad man har för pengar. Eller så går man med ett underskott och så räknar man med att klara av det senare eller på något annat sätt. Eller så höjer man intäkterna genom att höja skatten. Och för vår del så föreslår vi en skattehöjning. Vi föreslår en skattehöjning med 50 öre till 10,95. För att trygga regionens funktioner och finanser. Med 10,95 så möjliggör vi en budget i balans utan besparingskrav. Det var väldigt viktigt för oss. Vi var inte med på den här 1-procentiga effektiviseringen som man kallade för. Och vi tänker inte föreslå någon sådan nästa år heller. 10,95 möjliggör inga stora satsningar. Utan det hjälper oss att hålla oss i balans. Men trots det så har vi utrymme till några viktiga hälso- och miljöfrågor som vi inte har råd att skjuta på helt enkelt. Det kan tyckas lite oortodox att gå ut som oppositionsparti innan majoriteten har presenterat sin budget. Men det gör vi faktiskt för att... Dels därför att Roland Andersson i talarstolen förra årets budgetdebatt sa att det vore intressant om oppositionen presenterade sina budgetar, för då kan ju majoriteten ta vara på de synpunkter som kommer. Det skulle vara intressant att göra det, sa han förra året, och då tänkte vi att då kunde vi väl ta honom på orden då och presentera vår budget innan majoriteten. Vi gör det också därför att allvarliga läget är som det är. Vi vill med det här uppmana de andra partierna, särskilt våra samarbetspartier på riksnivå, att överväga en skattehöjning. Vi vill inte hamna i läget att vi skär kraftigt i verksamheterna och vi vill inte hamna i läget att vi börjar att föröda våra finanser i Västra Götalandsregionen. Och om det blir ett skifte utav majoritet efter nästa val, oavsett egentligen, så vill vi inte att den nya majoritet som tillträder
efter nästa val ska få en så dålig start i uppförsbacke som de kommer att få. Den här finansiella krisen får inte göra att klimatkrisen förvärras. Utan vi måste också lösa den samtidigt. Och där har vi då att vi vill inrätta en klimat- och sårbarhetsberedning inom den här regionen. Därför att på allvar kunna börja ta itu med klimatfrågorna. Sen vill vi naturligtvis höja ambitionsnivå för kollektivtrafiken. Och trots det trängda läget ekonomiskt så har vi lyckats frigöra en ökning till Västtrafik på totalt 400 miljoner kronor under planperioden. Det bedömer vi som absolut nödvändigt. Det får inte avstanna den bra utveckling som vi har haft på kollektivtrafiksidan därför att vi är inne i en finansiell kris. Därför att då gör vi det ondare så att säga. I samma anda så har vi också ett förslag att överföra 30 miljoner kronor från regionutvecklingsnämnden till miljönämnden. För att kunna satsa på att få fram fler gröna jobb. Vi tror nämligen att miljönämnden skulle vara bättre lämpad till det än vad regionutvecklingsnämnden har visat sig vara. När det gäller att få fram just gröna jobb. Så man kan väl sammanfatta vårat budgetförslag och vårat läge med att det finns oerhört stora utmaningar. Men att de här utmaningarna innebär också möjligheter. Till exempel så sjunker ju priset på att bygga saker när man går in i en lågkonjunktur. Vilket gör att det kan vara läge att göra saker som vi har väntat länge med att göra. Och då vill ju vi naturligtvis att de ska satsas på kollektivtrafiksidan. Och inte på vägsidan. Framförallt inte på några motorvägsbyggen. Ja, det var det hela. Och nu kan du ställa alla frågorna, Lars. Du, en sak som du nämnde här. Ni vill ha en bra struktur. Jag antar att det var en struktur i vården du talade om i första hand. Kan ni förklara det lite närmare? För det finns ju en hel del turbulens vad det nu har varit tidigare. Det är Görans område, så varsågod. Vi har ju hälso- och sjukvårdsstrukturbeslutet som tog 2004 i regionfullmäktige. Det är en stor utmaning. Men klarar vi att jobba med våra 17 sjukhus och SU, regionsjukhuset, på ett utvecklat sätt, så kommer vi också att klara utmaningen på morgondagens hälso- och sjukvårdsarena. Och vi kommer också då att nå målen i vårdgarantiarbetet på ett mycket bättre sätt. För nu riskerar vårdgarantisatsningen att bara slå sönder den utvecklingen som görs när det gäller effektiviseringar på sjukhuset. Det är den biten. Så därför så anser vi att det är väldigt nödvändigt nu